Alla vet att jag glider fram i karriären. Snackar vi om pengar, jag är en av alla miljonärer. Det blir knas, ingen är som jag. När jag bankar på, kalla oss för firman boys. Och kvartsamtalen går, där är det jag som ställer kraven. Jag som säger vad, visar ingen välbehåll. Du kommer att bli knäckt av en Bruno, en Bruno, en Bruno, en Bruno, en Bruno, en Bruno som kickar som karate i sin hemma studio. Smuts kastar ingen, vem fan är dirty? Min stil har blivit casual. Ärligt, jag är farlig, är ett bombattentat. Ni kan kalla mig för TNT. Jag har lika många groupies som de i ACDC. Är en sån snubbe som gillar glida med. Alla vill vara med, Amelie, Mr. B. Kustlusten är klar, guldkusten studio. Så alla gillar brudar och brudar gillar Bruno. Jag kommer alltid vara rapsnubbe med cash. Och när jag flashar mina sedlar så flashar subbar sitt. Jag hoppas att ni tar åt er när ni hör hur jag låter. När mina rader stannar kvar med sedan dra som utslagsboker. Det här är inget som du vill battla emot. För jag har rader över cirka en miljon. Så packa ditt pick och pack och sluta rappa din jävla fjanter. Ser du killen med det flow som väger som en elefant. Är riktigt tungt och slutar aldrig vara kaxig. För jag är miljonär och är ett så att jag blir fattig. Men den dagen det sorgen och när den dagen slår in, så står jag stark för då är pengar ändå inte värd någonting. Peace, www.thisismylife.se, check it.